Freddy, berätta, hur mår du? Ja, men den här halsen mår väl kanske inte sitt bästa liv just nu, utan det är lite raspigt där nere och jag är ganska ont. Och sen är det så jobbigt för att jag får också så här förkylningsblåsa i munnen. Som alltså, jag vet, det låter så obehagligt, men de gör så jäkla ont så det, jag kan typ inte äta heller. Så att, ja, det är mycket denna vecka kan man säga. Jag försöker spana efter dem. Ja, nej, jag kommer inte visa dem. Bra tv, nej. Men usch, hur går det att dansa? Alltså bara det här, stå här, få liksom, stå och hosta och grejer. Hur går det att dansa? Ja, men hur går det att dansa egentligen? Ja, men det har gått bättre att dansa. Nej, men det är inte våran bästa vecka, är det inte. Nej. Men man märker ju så stor skillnad på just på inlärningsförmågan när man är så låg på energi, liksom att det inte riktigt, men för att jag har ju kallat det svampen sen vi började, så här, för att bara suger åt i allting och jag så här levererar på 0,2 sekunder och inte lika mycket nu. Nej. Den här veckan, att man har fått säga saker lite fler gånger och ta lite mer tid och så här. Och det är inte mer än att man får göra det några fler gånger liksom. Nej. Men det är ganska stor skillnad ändå i att ta in information. Ja, verkligen. Och framförallt. Det känns ju som att du andas genom ett sugrör. Ja, ja, men verkligen. Och det var, vi började, ja, men i måndag så tror jag det var som allra, allra värst. Och då, alltså jag, när jag kom hem, jag var helt blöt. Alltså jag svettade floder. Och det har jag aldrig gjort tidigare. Du satt still och åt lunch typ. Ja. Ja, det bara rann. Det var helt sinnessjukt. Ja, det var faktiskt helt sinnessjukt. Ja, det var jätteobehagligt. Men alltså dansa och vara sjuk. Nej, men det kanske inte är något som läkarna rekommenderar. Men tyvärr så är det ju så. Och det visste jag ju när jag liksom tackade ja till detta. Att det kommer vara en period här. Ja, men man kanske får sätta hälsan lite åt sidan och bara kötta igenom verkligen. Men med det sagt så har vi ändå försökt att kunna ta det så lugnt som vi ändå känner oss bekväma med. Men har du träffat någon läkare? Ja, jag har inte träffat någon läkare, men jag har haft sms-kontakt med doktor Åke. Oj, som har hört om oss. Jajamensan, vi är till och med på den basisen nu att vi skriver kram till varandra. Oh, jajamän, det går bra nu, absolut. Så att han har hjälpt mig, så nu går jag på antibiotika och tar någon sån här brustablett som gör att slemmet i halsen ska lösas upp och sådär. Jätteobehagligt. Men, och har en tjatig tränare som säger att du ska käka ingefära. Ja, verkligen. Detta eviga ingefärande. Ja, bra. Panik. Men hur har det gått då med dansen och lyften? Ja. Gud, förlåt. Det kan du inte orka. Ja, nej, men det är lugnt, det är lugnt. Ja, men verkligen. Ja, men det har gått. Nej, men nu, ja, men vi har kämpat på med lyften. Och det var ja, men normalt så är det jag som dansare som alltid är trygg liksom, och jag så här, men det är lugnt, vi har koll, eller jag har koll så här, men nu är jag liksom i famnen på Freddy. Jag kände lite i början så här, oj oj oj. Okej. Också jag verkligen också denna vecka vill man inte vara i min famn så mycket kan jag säga. Jag ska snurra och balans utan tåleder med mig bara. Det kommer bli kaos. Så jag pratar under lyftet. Jag säger så här, ta vatten. Greppa, håll i, snurra, släpp ner. Jag kör den taktiken. Ja. Men har du behövt liksom plocka bort någonting för förkylningen eller bara har ni dragit ner lite på träningen? Nej, vi har fått dra ner på träningen den här veckan. Så får vi, igår fick vi sluta helt och hållet för det var inte, det är också inte lönt liksom. Nej. Att hålla på. Det blir, man mår sämre och så går man härifrån med en dålig känsla, får ingenting gjort. Så då är det bättre att bara sluta och gå hem. Alltså stackaren, gud. Sila och se om man lever.